att gymträning ger mig en mental fokus på grund av att när du gör och tränar en muskelgrupp hela tiden så har du mentalt fokus på att känna hur du jobbar med en muskelgrupp. Och det är det som gymträningen är specifik för. Och det blir roligt att känna att man kan öka i styrka och gå upp i vikt. Om man har fastnat i det här med träningen så tycker jag att försök att hitta nya övningar. Fråga någon som kan. Fråga någon som du ser kan, som jobbar eller något. Få nya övningar. Försök att hitta andra nya träningssätt och så. För det ger en otroligt glädje. Och sen kanske man kan varva sina gamla övningar som ändå ger en. Kanske det specifika man behöver. Den som är lite orolig för att gå iväg till gymmet så skulle jag vilja säga att försök att bara komma dit kravlöst, se det för vad det är, komma ihåg att folk har fullt upp med sig själva, ingen kommer fokusera på just dig och vad du pysslar med precis då. Det finns mycket hjälp att få och vi är alla barn i början, men det är värt det för det är vansinnigt roligt. Thank you.